Men det är ju väldigt öde på vintern. Det är öde, det måste man ju säga. Oj. Så många år och trumpboende. Där hade man på den gatan vi bor här uppe, Tullgatan mot berget här. Där är alla på den gatan år och trumpboende. Det är ju roligt. I första året nu, om man tänker på hummerfisket, det är ju jättestort. Det är ju som älgjakten uppe i Norrland.